Miljön är vår generations viktigaste fråga. Och vill vi lämna över en välmående och levande jord till våra barn och barnbarn måste vi ändra vår attityd och våra vanor. MTG Radio har bestämt sig för att engagera sig för miljön. Och vi har, tack vare våra 4 miljoner lyssnare varje vecka, stora möjligheter att nå ut och påverka. Hösten 2009 flyttade vi till MTGs nya mediehus. Byggnaden är en EU Green Building, vilket bland annat innebär att vi minskar energiåtgången med 25%. Vi har även utsett gröna ambassadörer på alla MTG-företag. En av ambassadörens många viktiga funktioner är att utbilda sina kollegor att tänka och agera miljövänligt. Östersjön är ett av världens mest förorenade hav. I kampanjen Rädda Östersjön samarbetar MTG Radio med Världsnaturfonden, WWF. Syftet med kampanjen är att väcka opinion och öka medvetenheten om hur illa det faktiskt är ställt med Östersjön. 2009 uppmanade vi våra lyssnare att delta i Earth Hour, då alla våra stationer tystnade under en timme. Och tillsammans med WWF arrangerade vi en levande ljuskonsert på Skansen. Startskottet för MTG Radios miljöengagemang var den gröna knappen. Gröna knappen finns på alla våra sajter och här hittar du fakta och statistik, ljud och videoklipp. Vi på MTG Radio är stolta över vad vi uppnått hittills. Vi ska förändra attityderna, vanorna och livet hos 4 miljoner lyssnare. Det här är bara början.